Michaela? Michaela? Ursäkta, men nu har vi suttit här en kvart och jag har inte lyckats få kontakt med dig. Jag måste berätta en sak. Men jag kan inte. Ursäkta, kan du lämna oss en liten stund? Tack. Varför behövde han gå? Många patienter känner sig lite tryggare när det inte är så många människor runt omkring. Vill du att jag ber honom komma in igen? Jag kan inte berätta. Varför kan du inte det? Jag är rädd. Jag vet inte vad personen kommer göra om jag berättar. Är det någon som vill att du ska vara tyst? Fryser du? Vem är det som vill att du ska vara tyst, Michaela? Jag kan lova att du inte kommer råka illa ut. Lovar du? Ja, jag lovar. Är det dig själv du är rädd för, Michaela?